Flygbussarnas värsta konkurrenter är inte andra bussbolag eller tåget. Det är vanan att ta bilen. För att bemöta det behövdes något som fick folk att tänka till. Vi bestämde oss för att fråga vem som egentligen hör hemma på vägen. Bilen eller bussen? Den genomsnittliga bilen tar 1,2 personer. En buss tar över 50. Vilket summerar allt. 50 bilar eller en buss? Med en begränsad budget gällde det att överraska. Vi valde ett fält på väg mot Arlanda som största medieköp. Skulpturen hade en omedelbar effekt och bilister saktade ner för att se den bättre, vilket skapade långa bilköer. Flygbussarnas antibilkampanj. Bussbygget fick långa nyhetsinslag. Den stora bussen byggd av skrotbilar har orsakat långa köer på E4 nära Arlanda. Samtidigt som det diskuterades vilt på radio, i tidningar och på bloggar, både i Sverige och utomlands. Traditionell media, som affischer i tunnelbanan, fick mer i detalj presentera våra argument. På webben tog sig ett steg längre genom en sajt där en livekamera inte bara visade installationen, utan även räknade varje bil på väg till flygplatsen. Det visade hur mycket koldioxid som skulle ha sparats om folk tog bussen istället för bilen. En film från bygget gav oss trafikdrivande banners, samtidigt som bilder på bussen gav oss material till egna kanaler. Flygbussarna. 50 bilar eller en buss.